Robert Arrhenius, match ikväll senast, en tung förlust mot RIK. Ja, efter den här matchen är ju varken ingen av spelarna riktigt nöjda här, utan nu ser vi framåt här. Nu har vi förlorat två matcher och vi kommer inte förlora tre matcher i rad, utan vi har lovat oss själva här inom gruppen att ikväll blir det två poäng och de ska stanna här i arenan. Ikväll finns det visst hopp att mitt nya Linus Lake tillbaka. Hur känns han den här veckan? Ja, han har varit med och tränat lite här och lite kortare perioder här, så vi hoppas han kan vara med åtminstone 5-10 minuter varje halvlek. För din del så är det den 100:e elitseriematchen i den blåvita tröjan. Hur känns det? Ja, det kommer kännas väldigt bra om det blir vinst, annars så spelar det ingen roll, men det är roligt att ha gjort göra sin 100:e landskamp här, och vi hoppas verkligen på vinst idag.